Våtmarksanläggningen som omfattar drygt 20 hektar är ett konstgjort dräneringssystem för att filtrera bort kväve ur Törnebybäcken. Större delen kommer från jordbruket, men hela en tredjedel står Kalmar flygplats för. Vi är väldigt djupt engagerade i detta. Det är vi som har tagit initiativet. Vi har fått ett åläggande, kan man säga, från koncessionsnämnden att rena utsläppen av kväve. Och då kom man på den här idén för ett antal år sedan. Och sen har vi samarbetat väldigt nära med kommunen för att få till stånd den här våtmarken. Och nu har vi ett projekt då som vi betalar hälften var, kommunen och Luftfartsverket. Och där kommer vi att rena kvävet från flygplatsen. Det är unikt på det sättet att vi inte bara renar från utsläppen som är på flygplatsen och jordbruket, som är de stora nedsmutsarna så att säga i det här, utan också en del av våra industrier och dagvatten ifrån bostadsområdena. Men till våren så hoppas vi ju att det här ska både för Kalmarborna, skolor, högskolan och många andra, men också för turisterna, bli en attraktiv plats i Kalmar.